vi tar och fortsätter med en låt som heter Vad är meningen med allt? Tack så ni har. Jag kan höra grannar, de skriker högt och svär. Det bråkas på vår gata, sin Gud vet när. Jag vill inte lyssna på vad som sker där utanför. Vi stänger min dörr för allt. Gamle mannen som ofta går förbi. Jag har hört att han är rik, men fattig inuti. Ingen kommer på besök, aldrig ringer telefon. Barn